Ja, men visst, det går skitbra. Jag kör utomhus i folkträdgårdar. Det ska bli skitkul. Ja, vad roligt att jag börjar säga ja, men då har vi en till fråga. Är det okej om vi filmar hela det här till en SVT-dokumentär? Ja, det är klart. Men jag har ändå börjat säga ja. Det är ingen idé att sluta nu. Filmar vi? Det är jättebra. Erik berättar nu att han var snuvig och då kan man ju inte jobba som det nu med corona och det. Så då fick vi ställa in poddturnén och så sa han, men jag kanske kan göra stand-up ändå. Alltså, men det kan ni ju inte göra, för vi kan ju inte ställa in vår podcastturné och sen kommer du dit och kör stand-up. Alltså, du är ju sjuk, så du får ju vara sjuk nu. Liksom. Och han är ju inte nöjd alls med det. Men så får det bli. Hur påverkar det hans stand-up i sig? Att han är sjuk nu? Nej, jag tror inte det påverkar hans stand-up så mycket. Alltså det är väl klart, han är ju i den fasen att han behöver göra jättemycket stand-up. Som alla är när man börjar. Så det hade ju såklart varit bra för honom att få göra den här veckan med massor med gig. Liksom. Men det kommer ju komma nya chanser till det, så det är väl ingen större fara. Kan du berätta lite kort hur du fick reda på att Erik skulle börja med stand-up överhuvudtaget? Han började prata lite om det i våran podd. Vi gjorde någon live poddinspelning i Jönköping förra hösten och då började han prata om att han hade skrivit lite stand-up och drog några grejer för mig då och publiken som var där. Så fick jag säga vad jag tyckte om dem. Och så sa jag, det där kan ni inte höra. Och sen hade vi en fest för våran podd. De som stöttar våran podd på Patreon bjöd vi på en fest i Örebro. Och då körde Erik första gången stand-up, några minuter. Jag trodde det skulle vara asdåligt, men det gjorde det. Det gick faktiskt riktigt bra. Han tycker det är kul, det är jätteroligt. Jag har ringt fel en gång. Inte dugg roligt, det är så jävla gott. Så att, då blev han väl sugen på lite börja och köra på riktigt. Sen gjorde han väl det ganska snart efter det, tror jag. Det gick väl några månader, men sen kunde han inte hålla sig borta. Hur skulle du säga att det har varit att följa hans första tid som komiker? Ja, men det har väl varit ungefär som det brukar vara när folk börjar med stand-up. Det som är skiljer Erik från många andra är ju att han är väldigt säker på scen. Han är ju helt orädd. Så att då har man ju mycket gratis gentemot folk som också ser nervösa ut och utstrålar att de inte vet vad de håller på med. Så då kan man ju inte göra, då måste materialet vara väldigt mycket bättre än vad det måste vara om man har gott självförtroende på scen. Och det har han ju. Så att, men det har ju inte hänt så där jättemycket. Han kör ju samma grejer ganska mycket som han gjorde första gången jag såg honom och sådär. Och har väl inte hittat någon riktig stil än liksom. Men det gör man ju inte på ett tag. Alltså hitta sin röst och vad man gör och sådär. Det tar ju ett par år för de flesta. Så att, det är ju inga konstigheter. Hur sköter han sig, tycker du? Ja, men jag tycker han är duktig. Så han är, det är ju vad det är. Han är en rookie liksom. Men för att vara det så tycker jag han är riktigt bra. Men sen måste han börja skriva längre grejer och mer saker som är på riktigt. För att det är ett problem som nästan alla nya har. Att även saker som inte är påhittade låter som att det är påhittat. Som till exempel Erik har ju en rutin om att hans pappa är jude. Som ju är sant. Men det låter inte sant. Det låter som att han har hittat på det för att det ska vara kul. Och ett sånt material funkar inte. Så att då måste man dels låta bli att skriva sånt material, men också måste man få de grejerna som är sant att verka sant. Och det tar ett tag liksom, att hitta den där personliga tilltalet till publiken. Liksom. Och där har han ju en bra bit kvar, tycker jag. Det finns inte ett snällt ben i hela hans kropp. Han är bara ond, elak. Jag måste sluta säga sådana där grejer. Det är det som är så skönt också med att vara på sådana här lite mindre ställen och att tidningarna inte kommer. Nu sitter du och filmar där också. Det är ju tydligt. Det är ju skitmycket jobb och inget betalt för alla i början. Sen har ju han en liten fördel för att vi gör en podd ihop så kan han hänga med mig på grejer. Så jag plockar ju med honom. Så han kommer ju få ganska snabbt väldigt mycket sentid bara för att vi är kompisar.
såklart. Så det blir en fördel för dem. Men det spelar inte så stor roll. Det viktiga är ju att man jobbar stenhårt. Så han kommer få slita. Alltså sentid är ju en grej, men det, bor man i Stockholm eller nära Stockholm, då kan man ändå få, då kan man stå på scen 3 gånger i veckan utan kontakter. Så det är ju bara att ringa till de klubbarna som bokar och sen får du knyta kontakter och sen rullar det på. Så att så stor skillnad kommer det inte göra. Det är ju inte som att jag kommer att liksom pusha för hans gig och sånt förrän jag tycker att han är bra så, eller är supportmaterial. Och det är han ju inte än, men det vet han ju om också. Hur skulle du säga att skillnaden är, för Erik börjar ju nu liksom. Ja. Hur var det för dig att börja? Oj, det var ju helt annorlunda. Dels visste ju ingen vad stand-up var när jag började, inte jag heller. Och sen fanns det ju inga klubb, det fanns ingenstans att jobba. Så att komma upp i så många gig som en rookie kan göra på ett år nu, det tog ju 3 år för oss som började, eller kanske ännu mer. Så att nu tycker jag folk börjar bli riktigt bra efter redan efter ett år eller två, ganska många. Och när vi började så var det väl, den tidsspannet var väl snarare 5 år då liksom. Och det fanns, när jag började fanns det bara 3 klubbar i hela Sverige, varav 2 körde 1 gång i veckan. Så, och nu finns det väl 15 klubbar bara i Stockholm säkert, eller något. Så det är en väldigt stor skillnad. Okej, okay, kniv, yxa, bowlingklot, jag tänkte jonglera dem för er. Vill ni se det? Ja! Härligt, det vill jag också se. Precis, det är helt rätt. Om det nu skulle vara så att jag råkar tappa bowlingklotet på dig, då kommer ju du antagligen att dö. Ja, men då gör det ingenting. Nej, för jag lovar, jag hjälper din morsa att göra en ny då. Ja. Tack ska ni ha. Okej, nu kör vi. Yxa, kniv, bowlingklot. Var det jongleringen han höll på? Det var någonting sånt. Så han var ju... Alltså... Vi pratade ju väldigt... Vi umgicks ju så att säga för att vara kollegor, tyckte jag. Vi umgicks väldigt mycket vid sidan av. Före och efter gig och sådär. Och ett järn. Och han tillhör ju de där som kan ta ett järn också. Till skillnad från Adde och Babben. Men det förstår inte vad fel på det. Så, men han hade ju ett... Och det, jag tycker att det var helt rätt, va? Han gick ju in den komiska vägen. Alltså hans första material var roligt framför allt. Och det tycker jag är rätt väg att gå in. För då känner du att du kan få folk att skratta. Sen pratade han och jag väldigt mycket om, och det vet jag att han tycker fortfarande, att om man inte har någonting som man vill få fram, så är det inte värt att göra stand-up. Och det var en av de ventiler jag behövde när jag började med stand-up. Det så var det att innan så trodde jag att jag var ensam om att sitta och tycka och tänka på det här sättet. Så går man upp på en scen och så märker man, fasen, vi är ju många som tycker så här. För vi i Sverige har ju varit, framförallt då var vi inte alls några AV och det var inte alls hänga ute på krogen på samma sätt. Vi träffades inte alls lika mycket som folk träffas idag. Utan det var isolerade klickar fortfarande i Sverige. Och så därför då att komma ut och märka att jädrar anamma, alltså, vi tycker, det är flera som tycker så här. Och den elden, den kände jag verkligen att Magnus hade och har. Hur kom du liksom i kontakt med Magnus? Ja, men så alltså, särskilt då när man jobbade så fruktansvärt mycket, och då var det ju mest så att säga, det var mycket klubbgig och den typen av så officiella gig. Och då när man stötte på någon komiker som man tyckte om, då vill man ju gärna ha med henne eller honom, så att säga. För det är mycket roligare om man kan säga åt den som ska anställa, ja, ni ska vara du och sen två till ska vi säga, men kan du inte ta då? Och så vidare. Och Magnus och jag, vi fann vi varann. Järved och jag fann varann också rätt mycket. Batra och Glans när de kom var också mycket kontakt så att säga. Men sen någonstans, om man är förebild för dem eller om man har hjälpt dem. Jag brukar säga, är de
är man bra komiker så kommer det ju funka till slut oavsett hjälp från någon som har varit med förut. Så att det, jag tror inte jag har hjälpt dem på det sättet, och det tror jag inte man kan. Antingen är man bra eller så är man dålig. Däremot så kanske man kunde hjälpa till att ge flera gig. Och på den tiden kunde vi hänga lite mer, jag var bara 50 då, så jag orkade lite mer då. För de som tar sig fram nu då, hur tror du att det är att komma fram som ny i stället? Ja, jag vet inte, men på ett sätt måste det ju vara enklare. Så tillvida att folk känner till formen. När vi började då 89 var det ingen som visste vad det, som sagt var, de trodde vi kunde, alltså de visste inte vad det var. Nu kommer ju folk som börjar i alla fall till något sån här rätt förutsättningar, framförallt om man börjar via klubbarna, så att säga, stand-up-klubbarna. Så det har de ju bättre. Å andra sidan har de ju en konkurrens som är 1000 gånger värre. Det, som sagt var här, när vi började så grävde ju de här förmedlingarna efter, skulle inte du kunna börja med stand-up? Skulle inte du, alltså det var ju sådär, du var ju rolig en gång i förrgår, liksom. Ja, det räcker nog inte för 45 minuter. Men så konkurrensmässigt så är det ju mycket svårare. Men förutsättningsmässigt så är det väl att de får komma till lite bättre förutsättningar när de börjar. Så borde det vara. Men som sagt var, who am I to tell? Idag är det mycket tuffare att ta sig fram. För oss var det ju lätt. Vi var liksom 25-30 pers som började. Och många av oss hamnade på tv och blev etablerade. Och sen hade vi jobb. Alltså det var ett enormt sug ut i landet efter stand-up. Det var liksom det nya svarta på något vis när vi kom. Och alla vi som kunde prestera liksom 30-40 minuter hyggligt material, vi blev stjärnor. Och kunde resa omkring liksom och ha gig 3-4 dagar i veckan. Idag är det ju mycket tuffare. Det är väldigt bra om du hittar en mentor till exempel som du kan vara lite i support till och hänga med kanske på turné och gig och få egen scentid då. Det är bra om du är duktig på sociala medier och kanske kan etablera dig på Instagram eller Snapchat och göra sketcher, ligga på YouTube, ha en kanal där. Det finns ju fler vägar att bli känd, men till syvende och sist så är det ju hantverket att du ska kunna stå på en scen och bemästra det som det går ut på. Sen kan du ju bli etablerad i andra medier. Men fixar du inte live-biten så får du nog hålla dig till det här sociala media liksom området. För att det är inte riktigt samma sak. En del vandrar ju sömlöst emellan det, men alla fixar inte det. Utan de blir kvar liksom i medievärlden. Och det tar mycket längre tid för dem att bemästra den här live-delen då. Så att jag skulle säga att det finns mycket fler rookie-klubbar. Det finns fler tillfällen kanske att öva och få rutin och så vidare. Men samtidigt så är det väldigt många idag som vill eller tycka sig vara kallade till att vara komiker. Och det är en bröta att ta sig igenom, alltså, för att prata göteborgska. Det är, jag är inte avundsjuk alls på de som försöker ta sig fram idag. Det är tufft. Now your first comic tonight, many of you will recognize your first comic this evening. You may remember her as the one who checked your tickets on the way in. And tonight is her Mafia comedy debut. Woo! So please, an extra warm welcome to your first comic, Mafia. Vem är det som sitter här? Ja, Happy Hagman, 23-årig lärarstudent som kör stand-up på sin fritid när hon inte pluggar eller jobbar, helt enkelt. Ganska normal rödhårig tjej. Zorja, vad är det där? Killen jag dejtar med. Varför ser du ut som att han står som en bort? Jag har väl alltid gillat stand-up, och speciellt så minns jag under väldigt lång tid så tittade jag på stand-up och även lyssnade på stand-up när jag skulle sova. Och sen gick jag och kollade på stand-up
lite då och då och kände att det där kan vara någonting för mig. Sen tror man ju bara att det inte går att börja. Och sen, det är ju bara så lätt. Det går att bara börja, så då gjorde jag det. Och det är ju tack vare en kvinnlig komiker som heter Kirsty Armstrong. Som är sjukt bra på att dra in andra tjejer, speciellt med också andra komiker. Eller nya komiker. Så hon tvingade mig att börja. Tänkte, ja, men nu får jag en månad på mig att skriva. Nej, jag hade gig nästa vecka. 2 gig. Så man bara hoppar igång. Och på den vägen är det. Därför så kär. Gjorde jag inte slut. Tack för mig, jätte Happy Hagman. Fortsätt att se mig där. Fy fan vad jag vill dö. Alltså, nej men hellre det här än att stå på scen ibland alltså. Alltså jag fick ju stå typ tämja mina händer så jag skulle skaka så lite som möjligt. Det gick i alla fall inte åt helvete. Det är typ det jag är glad för. Sen känns det konstigt. När det enda man har sett är ett fullspäckat maffia och så kommer man dit nu och så är det liksom på grund av corona inte kan vara det liksom. Och så först upp. Det är fan tungt alltså. Jag är en tävlingsmänniska, gammal fotbollstjej, så jag hatar att förlora. Och i början är det ganska lätt för folk är väldigt snälla mot en. Sen kommer man till den här dippen. När man inser att jag är inte så bra, folk är bara snälla mot mig. Och jag minns så många gånger som jag gick hem och tänkte att jag ska aldrig göra det här igen. Men just därför gjorde jag det igen, för jag kan inte sluta när jag är som sämst. Jag måste ju fortsätta tills jag är så bra att det inte går något mer. Då kan man sluta. Sluta på topp. Men bro, du tyckte inte det gick så bra? Jo, alltså jag var nöjd och så. Sen är man ju alltid... Sen drömmer man ju alltid om det här... Alltså det här garvet hela tiden på något sätt. Att alla skämtar drar bara så här klockrena. Men jag är ny, jag är inte arg. Jag trodde jag skulle vara arg eller ledsen, men jag var helt okej. Jag var helt okej. Jag har överlevt. Jag tror det var bra att jag körde först. Vad ska jag stå där och vänta på? Bättre tider kommer ju inte. Men det som skrämmer mig nu, detta gick ändå... Det gick ändå helt okej nu, jag är nöjd, jag glömde inte bort någonting. Och nu ska jag liksom gå och köra framför mina föräldrar och en större publik. Och det är inte typiskt då att det är då det skiter sig. Jag tänker inte vara negativ, jag bara säger det. Att det kan hända. Men jag är så jäkla glad, jag har Flackrim, Isak, Jenny där, jag känner mig lugn och fin. Jag säger också... Att jag är lugn och fin, så att jag ska köpa det själv, att jag är lugn och fin. Hur är den här branschen, alltså generellt? Alltså vad tycker du om branschen? Då är det... Då finns det tävlingshappy och så finns det vardagliga happy. Tävlingshappy tycker väl att den är jättebra och väldigt fruktansvärd på samma gång. För speciellt i början var det så. Jag får inte vara sämst. Sen med det, jag fick inte vara topp 3 sämst. Jag fick inte vara sämsta tjejen och så vidare. Men jag ställer alltid sådana krav på mig själv och då blir det ju liksom en tuff bransch. Men det är en vänskaplig bransch. Många fördomar som man har om komiker är att de är trasiga på något sätt, att man har några issues. Jag tänker inte säga att det inte är sant, jag skulle säga att det är väldigt sant. Men alltså alla är snälla mot varandra generellt. Det är såklart folk bråkar och man blir så nära in på varandra. Vissa människor träffar jag oftare än mina närmsta kompisar. Det är såklart man hamnar i kläm eller någon blir kär i någon eller någon ligger med någon eller någon blir arg på någon. Men det är väl bara så det är. Och vissa kommer väl alltid bråka för man inte funkar som människor. Men det är en snäll bransch. När man till och med säger bra gig fast det inte var ett bra gig. Vilket är det värsta jag vet. Men folk vill varandra väl och vi förstår varandra. Jag har gått in i här nu. Jag är lugn, jag är cool. Klarar jag maffia så klarar jag star. Frågan är om jag klarar det lika bra. Skogsstyrkan, är det någon som kastar på någon?
Det är jättelätt att börja. Exempelvis Power är en open mic, så vem som helst kan gå dit och bara köra. Sen tar det ett tag att liksom knyta kontakter och hitta sig själv som komiker och vilka man vill umgås med överhuvudtaget. Men jag blev chockad hur lätt det var så fort man var sig själv och liksom inte försökte. Och till och med folk jag tittade på mitt första gig och tänker, det här är människor jag inte kommer umgås med. Inte för att jag inte vill, men man såg en sån skillnad i vår humor till exempel. Det är ju typ de som är mina närmsta vänner idag. Och jag tror bara att man behöver de här blandningarna av personerna och många uppskattare. Att ha någon som kanske inte har samma humor men som ändå utmanar en på något sätt som människa. Så det är en helt egen liten värld som många missar, skulle jag säga. Ja, men de var schyssta. De var glada. Men det var ju så här, jag gick dit och så här bara skapade en god stämning. Men man märkte ju så här, så fort när Kristoffer gick upp efteråt, att då blir det här, ja. Men jag är ju glad bara för att få vara med på resan. Jag pluggar till gymnasielärare. Det är det enda yrket jag egentligen kan, alltså normala yrket jag kan tänka mig att jobba inom. Och emellanåt så stannar jag också upp och tänker, varför håller jag på med stand-up? Vad är mitt mål? Vad vill jag för någonting? Och då omformulerar jag oftast frågan och det är då jag får svaret. Är jag fine med att vara en helt vanlig gymnasielärare? Så länge det svaret är nej så kommer jag fortsätta att göra saker. Allt ifrån stand-up till att skriva eller vad jag nu vill göra för att nå dit jag vill. Just nu har jag helt ärligt inte ett bullseye, alltså exakt vad det är jag vill. Jag vill bara mer än det här, för att jag tror verkligen på mig själv att jag är underhållande och att jag är likable. Så det tror jag är. Sen är det svårt. Redan igång. Ja, vad bra. Går det bra? Kul att se det. Samma. Så jävla tajt schema med allt. Jag fanns att du isolerade din lägenhet en vecka. Det kan inte vara jättekul va? Är du redo? Ja, jag är redo. Hur mår du? Jag mår bra. Jag har ju varit lite risig en vecka nu. Så fysiskt mår jag bra. Mentalt mår jag riktigt jävla bra. För jag har precis fått reda på att jag får en lägenhet från nästa vecka. Eller att jag skriver på kontrakt nästa vecka. Så det känns bra. Och sen tycker jag egentligen att när jag har haft liksom någon sorts känsla de senaste veckorna att jag liksom inte riktigt har vetat vart jag ska någonstans i livet. Nu har liksom saker och ting börjat falla på plats. Så mentalt mår jag faktiskt bättre än vad jag har gjort på många år. Det kan låta rätt sjukt egentligen med tanke på att det är så jävla turbulent i livet. Men jag mår riktigt bra. Senaste som hände var att jag ringde dig och berättade att turnén skulle ställas in för att jag var sjuk. Magnus och jag tog ett beslut. Och det var ju så jäkla larvigt för att jag blev ju sjuk. Och, alltså, jag har ju varit sjuk exakt de dagarna, varken mer eller mindre de dagarna som turnén har varit. Det var liksom så optimalt dåligt så det liksom gick inte att beskriva hur dåligt det var. Så vad som hände var egentligen att jag isolerade mig i en lägenhet nere på stan som jag egentligen har varit i stort sett själv en vecka. Jag har varit ute och gått på dagarna för jag har liksom varit ganska pigg ändå fast jag har varit förkyld. Sen har jag bara suttit i den där jäkla lägenheten, men dels har jag haft rätt mycket utbyte via internet med folk. Att jag har liksom pratat och chattat och så med människor. Gjort lite streams för seriemördarna bland annat. Och sen har jag fått lite nya stand-up-gig bokade. Och det var jävligt roligt. Det känns ju alltid som att man har någonting att se fram emot. Så nu har jag, trots att det blev så jäkla mycket inställt, tror jag att jag har 7 gig planerat eller något de närmaste veckorna. Berätta lite då, vart är vi på väg nu? Nu ska vi åka till Katrineholm där jag har 2 gig bokat som support till Magnus. Och sen även Magnus kompis och numera min på väg att bli kompis, får man säga, Henrik Kjellman, ska uppträda. Och vi är lite tajt om tid. Vi har 1 timme kvar till gigstart och vi har 7 mil kvar. Och min GPS säger att vi ska komma fram exakt. Jag skulle vilja köra in 10 minuter åtminstone. Men samtidigt så är det jävligt mycket trafik. Vi liksom ligger i 60 nu. På 60-väg förvisso, men det går sakta.
Så jag hoppas på att vi kan blåsa på lite sen så att vi ändå kommer in dit 10 i 6. Man hinner dra på sig en ny t-shirt och ett par andra dojor. Det är min plan. Sen tror jag egentligen att man bara kan gå upp och ställa sig på scen och köra. Men lite sådär, 10 minuters andningspaus, dricka lite vatten och kanske hinna få en kaffe. Vore nice. Du är uppe på 2-siffriga gig nu också. Mm, jag hann ju komma in på det. Ja. Hur känns det då? Jo, men det känns bra. Jag känner mig ju... Jag är ju en jätte rookie fortfarande. Och det är lite så att jag nästan lite glömmer bort det själv ibland. Att jag typ att jag har gjort det så få gånger. Det gäller ju att man inte får någon hybris utan inser att jag är ganska kass. Och framförallt väldigt, väldigt orutinerad. Nu är det mycket mer så här, men nu vet jag ganska bra hur jag ska köra, vad jag ska göra och vad jag ska göra på scen och så. Sen har jag inte alltid rutin för att det ska bli som jag tänkt mig. Men vi har en mycket, mycket tydligare linje nu på gig 11 som är ikväll än vi hade på gig nummer 3 och 4 till exempel. Så att det går ju snabbt även om det liksom är lång tid kvar tills man blir bra på det. Jag skulle kunna beskriva din väg in i stand-upen liksom. Mm. Jag har ju... Alltså, jag är uppväxt i en liten håla utanför Örebro som heter Fällingsbro. Det är typ så här, det är som alla andra hålor fast det inte finns något vackert här. Det finns ingenting genuint för det här. Det är bara en bruksort som är. Men fördelen är att man fick en jävligt tajt sammanhållning med kompisar. För vi satt i samma båt allihop. Och det där som är mitt postnummer som står här på mina nyckelben. Är Fällingsbros postnummer. Det var som en så här, liten hommage till det där jag kommer ifrån. Men där hade jag i alla fall en kompisgäng och vi har alltid haft det. Liksom, varenda gång vi har gjort någonting så har det varit en roast i princip. Man har roastat varandra och vi har liksom pratat humor, tittat på humor. Och hemma hade vi också liksom en inställning till komik och humor som var jävligt avslappnande. Och ganska rå. Och det har jag tyckt om. Men sen så, första var väl när Slängd i brunnen började sändas på tv. På 90-talet, kanske redan på 80-talet. Men jag har hängt med i alla fall väldigt länge och börjat kolla på det där. Och blivit genuint intresserad. Jag tycker liksom stand-up som humorform tilltalar mig. För det är så jävla naket och avskalat. Det är liksom inga så här roliga namn, ingen dekor, inga kläder, ingen slapstick. Utan det är bara ett skämt hur du ska leverera det på ett så snyggt sätt som möjligt. Det är jävligt avskalat. Och jävligt oförlåtande. Du är rolig eller också är du inte rolig. Punkt. Jag hade inte jag lärt känna Magnus... För vad blir det, typ 3 och 3,5 år sedan som vi lärde känna varandra. Då hade ju det här aldrig hänt. Då hade jag aldrig stått på en stand-up-scen idag. Jag hade ju tyckt stand-up var lika roligt. Men jag hade ju inte kommit i kontakt med den här världen. Sen tror jag att hade någon annan pushat mig och sagt så här, du borde testa det här. Så hade jag tyckt det var lika kul då. Men den här vägen är en förutsättning. Det här har ju liksom blivit en väg in tack vare Magnus Bettner. Och jag tror att det var ofrånkomligt. Jag sögs in i det. Jag borde kunna ha sett det liksom. När vi började prata så borde man alla signaler liksom sa egentligen att det här kommer att sluta med att du kommer att ställa dig på en stand-up scen och testa det själv. Det fanns liksom allt pekade på det. Har du några så här personliga fördelar gentemot andra som börjar, tror du? Ja, lite så. Jag tror att min ålder, att jag börjar väldigt sent i livet, att jag är 46 år och inte 26, tror jag kan finnas. Nackdelen är ju det att jag kommer ju ha approachen av att vara en gubbjävel från början, vilket kan vara en nackdel publikmässigt. Men jag har också fördelen, tror jag, att jag är ganska orädd för hur det går. Alltså jag går av scenen och så här, ja men det där är ingen katastrof. Det är ingen katastrof om ingen skrattar. Är du 23 år så kan ju det vara liksom slutet på en karriär om du går upp första gången och du går åt helvete, eller 3 gånger och du går åt helvete. Jag känner att jag har varit med om så jävla mycket i livet så det där är ganska ofarligt. Jag tror ju att jag har haft en otroligt trygg barndom och uppväxt och liksom och sådär, men var det ganska omogen. Sen på något sätt kastades ut, jag flyttade ju hemifrån, men typ ut i vuxenlivet och skulle bli vuxen. Och jag var ju inte vuxen alls, utan hade liksom kunde inte förhålla mig till den världen. Och den var en jävligt ensam värld. Och jag har alltid haft svårt att känna av signaler. Och ju, när jag blev vuxen så var det också så här, hade svårt att läsa signaler både hos bekanta och hos tjejer och så. Och uppfattades nog som rätt konstig. Vilket gjorde att jag liksom blev... Plötsligt kände jag mig jävligt ensam. När jag blev typ 20 och sådär. Och började må ganska snabbt riktigt dåligt.
Och där någonstans, jag tror ju med gissning att jag började mitt alkoholmissbruk på allvar. Jag har alltid haft ett dåligt förhållande till alkohol. Det har att göra med att jag inte är någon lagom människa. Att jag aldrig gör någonting lite. Det är med stand-up och allting. Så här, ska jag göra det fullt ut. Och så är det med sprit eller droger eller vad som helst. Alltså, gör jag det så tycker jag liksom, det här ska fan göra så in i helvete mycket. Och så jag började ju med dricka ganska hårt och hamnade i liksom ett riktigt, riktigt hårt alkoholmissbruk i samband med att jag mådde psykiskt dåligt, både på grund av alkoholen som gjorde det sämre, men också att jag i grunden hade någon sorts riktig jävla depression. Så mitt liv var ju väldigt, väldigt svart under några år, skulle jag säga, på den här liksom nivån att jag typ inte såg någon väg ut eller någon framtid. Jag ska inte vara så dramatisk att jag säger att jag ville dö, men jag kunde inte se hur jag skulle leva heller. Det var liksom bara någon sorts konstgjord andning i livet under flera år. Och det där har ju förändrat mig. Det var ju en period där jag typ inte... Jag vet inte ens om jag hade någon humor på det sättet. Eller om jag såg någonting som jag tyckte var värt att skratta åt. Det var bara någon sorts basal överlevnad. Men det har ju förändrat mig också. För plötsligt när jag tog mig ur det där, så började man se saker som man uppskattade och omvärdera vad som var viktigt i livet. Så sen tog det ganska många år till innan jag fick sånt självförtroende att jag började liksom tycka om mig själv på riktigt. Men jag hade ju verkligen där en period som jag tror kanske har format mig mer än nästan alla andra perioder i mitt liv. Hur tog du dig ur det då? Liksom, hur vände det? Alltså jag slog i botten. Man kommer till en punkt där man inte kan sjunka djupare. I mitt fall handlar det om ett ras där jag verkligen så här, ja, men nu kommer jag inte, som jag sa, jag såg inga vägar framåt. Och då kommer man till en punkt där man inte ens ser vägen framåt från den punkten vi är nu. Så det slutar helt enkelt med att jag la mig på en trafikerad väg i Uppsala natt och väntade på att bli överkörd. Och blev uppplockad av polisen som körde mig till jourpsyk. Och där någonstans får man börja liksom bygga ihop delarna av sig själv. Och det var en ganska lång process. Men då kommer jag till punkten liksom att här har jag liksom gått in i den här jävla labyrinten jag är inne i. Har kommit till en återvändsgränd som jag inte ens kan hitta ut ur. Så kommer jag liksom till ett stopp där. Alltså jag fick ju stöd. Alltså professionell hjälp. Det första som händer är ju att man ska sluta dricka. Det måste man liksom ta tag i, de akuta problemen. Och det tog ju... Det gjorde jag tillfälligt. Men sen tog det ytterligare 8 år eller något innan jag slutade dricka på riktigt. Alltså innan jag blev nykter. Men det var den första biten. Sen handlar det om liksom att bygga upp en tillvaro så här. Alltså så här... Plocka bort skulder, alltså ekonomiska skulder. Hur löser jag boendefrågan? Börja reparera relationer med vänner. Vissa relationer gick ju inte att reparera. Det får ju leva med resten av livet. Att man behandlade människor illa som aldrig kommer liksom, som alltid kommer att ha bilden av mig som ett as. Vilket jag säkert var. Och jag hade ju liksom så här. Det är en av mina mest smärtsamma uppvaknanden. Att jag har så länge tänkt så här, fan vad jag hatade Uppsala. Uppsala var staden jag bodde i då. Vad jag hatar Uppsala som har liksom, människor var kalla och kantiga. Och jag kände så här, ja, men det var också jag, kanske mest jag, som var den här människan som inte kunde connecta med folk. Och jag gjorde det inte lättare för mig genom att dricka sprit. Och det var jävligt jobbigt att inse liksom så här att om du inte kan identifiera idioten så kanske du är idioten. Ja, parkering då. Fan, ska vi in här? Ska vi in här? Till och med en herrgårdsjävel. Det ser ut som det skulle kunna vara någonting. Ja, det där är ju en herrgård uppenbarligen. Det här är, ska du nästan ta med på film, för nu blir det så här raggarombyte. Nu ska jag byta kläder här. Det är också liksom så här jävligt oglamoröst. Nu så är klockan typ 2 minuter över. Föreställningen skulle börja prick. Åh, jävlar. Men vi har ju pratat med Kjellman i telefon och han säger att de är lite sena. Så det borde vara lugnt. Jag har sagt att vi kommer 10 över. Eller att jag är redo att gå upp på scen 10 över. Det borde jag vara också. Så nu ska jag bara se om jag kan dra fram en fräsch t-shirt. Jag ska byta om till. Här. Och det är också så långt från backstage man kan komma. Vi är ute i på en parkering i Sörmland. Så blir det. Och då är det inte Metallica, utan då är det Gärdsgård-serien i stand-up istället. Så, nu är vi fan redo att köra. Nu har jag bara en fråga. Var har ni era dokumentärfilmare?
Skorna de var inte så tunga. Det var en tefot för en tur att det skulle ordna sig. Men hoppet det dör. Nu är vi gamla. Vi smälte som smör. Jag började famla. Erik. Magnus, det är dags. Jag går. Hallå! Hallå! Hör ni mig? Hur är det? Ni är där jag ska, om jag vill säga. Hör ni, jag tycker att ni skiter väntade 20 gånger. Sen så ni som har mat på väg, ni får härliga furor från resten av oss sen. Så att ni tar er tid. Nej, men jag tycker att ni kör och jag tycker att ni börjar om lite grann. Det går bra. Sen så kan vi få en sån här lite skön applåd när jag får er. Är det okej? Bra. Nu är den på. Snabb fråga. Snabb fråga. Inte jag tillbaka till dig eller inte jag till Magnus? Inte till Magnus. Vad härligt och naturligt det där kändes, eller hur? Ja. Vet du, hur mycket har ni betalat för biljetterna ikväll? Hur mycket har du betalat? Ingen aning. Ingen aning. Hur mycket har du betalat? Ja, du ser. Nu kanske jag undrar vad man får för 900. Jo, man får mig som går av och ställer sig med och pratar med. Han är borta när jag ska uppträda. Men det är lite så vi jobbar här. Men jag tycker ändå att jag ska hålla mig kort här framme. För att jag ska sedan släppa på Magnus Betnér givetvis. Men vi har även en annan kille här idag som heter Erik Rosenberg. Jag kan ge honom en stor applåd. Fan, den här, min sjukdom en vecka. Fan vad det har gjort under. Jag har aldrig varit så onervös och så taggad på att kliva upp på en scen som nu. Nu vill jag bara stå där. Det är en stor applåd till Erik Rosenberg! Halloj! Du hade vänner, jag var pistolen. Du boxades med luften. Ska vi se om vi hittar Katrineholm stadshotell. Nu ska vi åka till hotellet och podda och sen så kan man runda av en bra kväll. Det är lugnt ändå. Jag tar det. Ja, tack. Jag skrev en tweet idag om att jag har sån jävla medvind. Det låter så drygt. Men att allt går så jävla bra just nu. Och då känns det så sjukt. Tänk om jag hade gått upp och bombat och gjort mina sämsta gig någonsin. Första gigget sen, eller på hemmaplan utan att Magnus är med. Känns lite konstigt. Ändå så håller jag ju Skrapan som kanske är bästa stället att köra på för att jag tycker att det känns tryggt på något sätt. Jag vet exakt vart allting finns. Till och med så personalen börjar känna igen när man kommer in här. Jag sätter igång nu. Mm? Hur går det med allt? Det är lite mycket på privatlivsfronten. Det får man väl säga. Så det är lite turbulent. Jag vet väl inte riktigt om jag har alltid trott, jag har ju sagt det, men jag mår bra, det är bra och så. Men jag tror att jag är lite mer så här labil än vanligt. Lite svajig mentalt. Stand-upen går bra. Jag tycker att det flyter på. Nu har det varit en rätt intensiv period. Nu gjorde jag gig 5 och 6 på typ 8 eller 9 dagar. Och det är roligt, för då känner man liksom så här ganska snabbt att det händer någonting. Att man får liksom någon sorts progression i det hela. Och överlag tycker jag var nöjd med giggen. Det har funkat bra. Nu är jag snart uppe i 20. Går framåt.
det som har hänt framförallt skulle jag säga, jämfört med när vi sågs tidigare, är att jag har gjort mycket gig utan Magnus och träffat nya komiker och liksom varit i andra miljöer där jag har fått öppna i andra sammanhang. Och det tycker jag är nytt. Dels får man testa andra spelplatser, dels andra former av underhållning. Det är nog den stora skillnaden. Sen har ju hänt mycket på det privata planet, men det är liksom allmän turbulens runt omkring. Men stand-up-mässigt så är det den stora skillnaden. Att det har varit mycket mer klubbgrejer och sånt egentligen. Mot att åka runt med en enskild komiker. Jag tycker att det är roligt med klubbarna. För att man, dels får man se andra komiker. Dels så är det ett mer kollektivt ansvar. Alltså går man upp före någon som Magnus och så. Då är det så här, ja men de tar ansvarsbördan här på något sätt. Jag går bara upp och ska liksom vara lite rolig för dem. Men om du kör på en klubb, då är det någon sorts ansvar. Jag tycker att personligen att det är ett större ansvar mot publiken. På en klubb, i alla fall om det är en betalklubb. Än om du kör liksom som typ rookie support åt en etablerad komiker egentligen. Så för mig så är det ett annat ansvar. Men samtidigt så är det också en annan atmosfär och gemenskap. Jag menar, Magnus är en av mina bästa vänner. Så där blir det liksom, vi hänger som kompisar. Men då blir det mest att, då kanske man bara sitter och bara hänger. Vi kan ju sitta tysta, du har ju varit med oss. Vi sitter liksom tysta, vi kan sitta tysta en halvtimme utan att någon säger något. Man sitter i sin mobil. Och det finns inget problem med det. För att det bara förväntas av. Men bussas man ihop en massa komiker, framförallt om man inte har träffat dem tidigare, då förväntas man ju vara lite social och sådär. Och den biten kan jag också tycka är schysst. Man sitter vid någon backstagebord och snackar skit. En fin känsla. Men det slog mig nu typ idag att jag har bara 2 gig kvar som är bokade. Ett nästa vecka och ett om 2 veckor efter det. Sen har jag ingenting. Och liksom inte ens typ några så här trådar ute. Jag har ingenting verkligen. Så antingen så tänker jag så här att det kanske bara rullar på att någon hör av sig eller typ eller något, eller Magnus frågar om jag ska upp något. Eller så är det bara tomt. Och då vet jag inte, jag vet fan inte, jag har typ inte varit i den här situationen så jag började om igen. Det är så, jag är så bortskämd med att det bara rinner på liksom. Och nu så vet jag inte så här liksom vad fan. Och jag är rädd att jag kanske bara blir lite bekväm så att jag tappar frekvens. Men tanken är väl att jag ska försöka mata in gig på klubbarna i så fall. Och tjata in mig lite där så. Tror jag. Känner du inför det och har tjatat? Jag tycker det är svinjobbigt. Jag tycker inte alls om att tjata. Jag tycker om att gigga, det är inga problem. Och jag har inga problem att säga ja eller stå på en klubb. Eller så, men just det att sälja in sig själv, det är inte min grej riktigt. Jag tycker att det är jobbigt. Och samtidigt vet jag så här att om man är en 20-gigs komiker som är helt ny så står inte klubbarna på kö direkt för att få boka. Utan man måste ju tjata sig in och ta de liksom, billiga spotsen. Så. Skulle du ta emot och fråga typ Magnus om gig? Ja, fast jag skulle göra det ändå. Det är klart att det tar emot att fråga om gig, men nog fan skulle jag göra det. Nog kommer jag ju fråga honom då och då liksom, så här, om det har någonting eller om man får hänga med på något. Liksom, så är det. Och han är ju inte rädd för att säga nej. Han säger inte ja för att vara snäll, utan han säger ja om det passar. Det är det som är bra med Magnus. Att säger han ja så kommer det funka. Liksom. Han kommer inte att säga ja och sen vet man liksom, att man är i vägen. Bara, utan... Tiden framöver här då? Mm. Du var inne på det. Du sa... Att jag inte vet vad som händer. Jag inte vet riktigt vad som händer. Hur mår du det så stör dig som fan? Nej, det gör det inte det. För att jag vet ju liksom ingenting om mitt liv framöver. Så jag måste liksom, jag måste landa i min vardag och sen börja liksom strukturera därifrån. Så jag tror kanske så här att det är mycket möjligt att bara oktober får rinna ut. Och sen är det tomt. Och sen får jag börja om min omstart därifrån. Så tänker jag liksom så här att jag är tillbaka på den punkten. När jag inte hade några gig. Enda skillnaden nu är att jag är tryggare i att stå på scen. Och att jag har 20 gig i ryggen istället för 2 gig i ryggen. Vilken är en jävla skillnad. Hej och välkomna till dagens pressträff. Smittspridning är som bekant väldigt hög i Sverige. Läget är allvarligt och riskerar att bli nattsvart om vi inte agerar nu. Fler kommer då att bli allvarligt sjuka. Fler kommer då att dö än vad som annars vore fallet. Så att Folkhälsomyndigheten har ju varit väldigt tydlig. Nu måste alla ta ansvar. Din kaffe. En kaffe. Du kan få förklara vad det var för bakslag, alltså vad det var. Ja. Det var alltså så att precis samma när jag var i Stockholm här om veckan så gick ju de ut med nya
De gick ut med nya direktiv och sa att, att på grund av att smittan har liksom ökat igen med corona, så skärper man, eller skärper man, man uppmanar till, till större försiktighet och uppmanar att man ska vara mer försiktig, man ska avstå från större evenemang och sådana saker, vilket har gjort att en massa event har ställts in, alltså stand-up föreställningar och så. Och just i Stockholm är det väldigt oklart hela läget med klubbscenen och så. Har du snackat med Magnus? Ingenting, men han har ju fått, han har ju verkligen hamnat i skiten liksom med att, alltså sjukt mycket har blivit avbokat från honom. Så det var ju tufft såklart. Men vi har haft ganska lite kontakt. Vi ska spela in podden på fredag förmiddag. Vi sköt upp podden faktiskt en vecka här. Lite så här tappa sugen och lite deppa ihop och så. Så att vi sa att vi tar en veckas paus nu, så kör vi igen här den här veckan. Men det här kommer bli jävligt kul att bära upp saker i. Fy fan. Nu är vi på väg till min nya lägenhet. Som jag precis har fått. Jag hämtade nycklarna idag. Och jag har inte varit inne i den här lägenheten sen visningen. Så nu ska vi dit. Här är det. Nu ska vi säga här. Bor jag. Så nu ska vi in och titta. Och så ska vi bära in lite saker. Det är vad vi ska göra. Jag ska lära sig en portkod också. Fan bra, det här är brett. Jag mäter längden på hur långt det är. Dit upp. Du glömde måttbandet. Ja. Det gjorde jag. Det gjorde jag faktiskt. Min första egna lägenhet i mitt liv. Jag har separerat för 2 månader sedan. Och ska flytta in i den här lägenheten. Eller jag har fått nycklarna idag. Så från och med idag så bor jag här officiellt och är skriven här. Även om jag kommer sova i den gamla lägenheten någon vecka till. Men nu börjar jag flytta in. Känns konstigt men bra. Coronapandemin har drabbat hela samhället under lång tid. Vi har tvingats leva med långtgående restriktioner för att skydda liv och hälsa. När vi nu går in i steg 4, eller rättare sagt den 29 september, ja då gäller följande. Deltagartaken för allmänna sammankomster och offentliga tillställningar tas bort. Deltagartaken för privata sammankomster, till exempel hyrda lokaler, tas bort. De kvarvarande restriktioner som finns på serveringsställen, till exempel storlek på sällskap och avstånd mellan sällskap, tas bort. Folkhälsomyndighetens råd om att arbeta hemifrån tas bort och en successiv återgång till arbetsplatsen kan inledas. Så den 29 september så tas deltagartaken bort. Everybody.
Jag har pingvinen. Exakt, det har jag. Så hör man ju när du går iväg sen. Så hör man alltså bara, Magnus, ska du ha en tid eller? exakt det som du har sagt. Det är jävla lagigt. Bara jag. Ja. Får man dra och pissa snabbt? Vart? Toaletten? Hela. Nu mutar jag dig. Jag får jättegärna stänga av. Ja. Gud, jag kommer se speciell ut på stan. Jättekul. I'm famous. Absolut. Ja.